ganska ibland nervöst faktiskt ska jag säga att just Guldbaggegalan, därför att det är människor där som har jobbat kanske flera år med någonting. Det är ett livsprojekt liksom. Och som Janne berättade, det är skådespelare, regissör, manusförfattare eller producent. Och som en sådan har man alltså större chans, haft större chans att bli nominerad i år, men det är fortfarande bara en vinnare. Min pappa Tony Erdmann, regi Maren Ade. Och filmen Mustang, regi Denise Gamse Erguven. Och sist men inte minst Sauls son av Laszlo Nemes. Jonathan Silén för rollen som Simon i det moderna projektet. Lennart Jäkel för rollen som Amys far i Granny's Dancing on the Table. Och Milan Dragicic för rollen som Zlatan i Min faster i Sarajevo. Och slutligen Anders Mossling för rollen som 118-11 i Jarden. Karin Frans Körloff för rollen som Lydia Stille i filmen Den allvarsamma leken. Maria Sundbom för rollen som Siri i Flickan, mamman och demonerna. Tuva Jagell för rollen som Kim i filmen Pojkarna. Jessica Schoppe för rollen som Enesa i filmen Sophelikoptern. 101-åringen som smet från notan och försvann, producent Malte Forsell. Jätten, producent Maria Dahlin och Mårten Kiemsyttenjul. Min faster i Sarajevo, producent Kina Olander. Och Skörheten, producent David Herdjes. Och slutligen filmen Sophelikoptern, den är producerad av Andreas. Jag skulle vilja säga en sak. Det går inte att göra en film för så lite pengar som man får för Moving Sweden-filmerna. Jag vill bara understryka det. Jag hoppas att filmen kommer att visas på SF-biografer också, förutom Folkets Bio, Folkets Hus och Parker och alla andra. Det är inte många filmfotografer som har är så här produktiva. För nästan gå tillbaka till 20-talet och hitta Julius Jansson där som var guldålderns stora fotograf. Och om du skulle vinna, då blir du första kvinnliga fotografen någonsin i Guldbaggens historia. Har du någon tanke kring det? Det var en väldigt fantastisk inspelning. Vi började i Trollhättan där vi var 4 veckor och sen åkte vi vidare till Thailand. Vi var där och filmade 2 veckor och sen var vi i Budapest 4-5 veckor och jobbade också. Så en väldigt lång, det har gått fort men det har varit en väldigt lång inspelning. Hur ser det ut på gatorna i Göteborg nu? Blev du stoppad? Får du skriva autografer när du går omkring där nu? För nu är det många i Göteborg som har sett filmen, gissar jag. Ja, men Göteborg är lite sådär att det kommer här. Och så räcker det med det då. Men jo då, när jag är nere på ICA Fokus där på Gårda så... Bra jobbat! Det är kärlek på distans. Ja, det är det. Så det är ett väldigt tungt jobb som de har haft. Och jag tror att innan man går igång med saker och ting, och när de har gjort det så många gånger, så tror jag ofta att man ser det där mastodontiska arbetet framför sig. Undra ettåringens mask eller jättens mask, vilket tog längst tid på att sminka? 101-åringen. Okej, ja, då vet vi det. Tack.